Sup in the Hood, yo. Sup in the Hood, yo. Varför just superljud? Nej, det är ett påbud som har gått ut. Att Ridley Scott, de ska lägga upp på YouTube, filmer från den 24 juli. Nej, det ska du inte. Hjälp. Vad? Nej. Ja. Hej då. So I'm pretty much risking my camera's life here by going outside. It's raining as hell. Hej då! Hej då! So this is the town that I'm living in. I like it here. And yeah, it's been raining the whole day here. And it's windy too. So this is pretty much what people waiting for the bus can look at while they're waiting for the bus. And as you can see, it's very windy and rainy, so it's pretty much similar to the weather when a tornado is approaching. But hopefully it's not. Holy crap. Somebody just honked the horn. Anyway, I'm going inside a wooded area here. Don't want to get wet. So here's a school closed for summer. Oh god.
The grass is so wet. So, wonder what that's standing there. But I am not gonna move it. It's not my problem. Here's some kind of statue. I don't know why it's standing there. It just does. Pretty creepy place, actually. Anyway, moving on. It's raining as hell. I'm going back in actually. Okay, so I'm thinking I'm gonna go inside the tool shed for a few shots. My mom's a really good gardener, I think. The tool shed. Okay, here's the tool shed. Lots of stuff here. Some old bike. Windows. Garbage bag. Another bike. I wonder if it works. Yeah. Very rusty. Yeah. Nah. Screw that. Shovels. Well, I suppose I'll go out then. Hej. Hej då, Amanda. Sure. Sup. Sup. Är det någon som vill Nothing. köpa disk? Why? Mm. I'm baking bullar. I don't know what bullar heter på engelska. Går det? Är det någon av er följer med mig och handlar lite? Ja, men det regnar ju. Kan Amanda följa med? Nej. Ja. Skate. Vad är det för påse det där? Vad är det för sås? Vi kommer strax. Mm. Var det din? Hej. Ska vi baka lite moslängd. Vad hade vi? Vad hade du där? Här Amanda. Ska vi bara se så vi har fått ihop allt i här. Det var lite mer. Så måste få ihop allting här. Det sugs upp. Nästan gör så här tror jag så att det blir sockret och det. Allt måste liksom upp här. Mm. Hoppas att det här blir gott. Jag behöver något sånt här smaskens. Ja.
för det gör man inte så ofta. Nej. Det var en bullar. Ja. Gillar du? Ja. Tänk för att du gör det.